Ja, men hej allihopa. Det här avsnittet kommer direkt från månen. Från Tim och Timpans kusin, Timotheus Gretasson. Hej. Jag har inte presenterat mig förr, men jag drog. flytta till månen, för jag kände att det såg så jävligt ut där nere på hotellet, så jag kände att där kunde jag inte vara kvar helt enkelt, så jag drog hit. Och jag har ju då haft väldigt många yrken i mitt liv, men nu har jag sadlat om då. Jag säger inget till Timpan att jag snodde ett par av hans kaffekoppar där från Malmö FF-studion sist. Ja, själv har jag då jobbat med religion och låg, har jag varit. Musik och låg, medicin och låg. Jag har varit trafikexpert och låg. På 80-talet med brudar jag låg. Ja, nu för tiden om man vill ha brudar får man ju se dem i en katalog. Så det är inte så jävla konstigt att man är låg. Framförallt allt här på månen här finns det inte någon jävla fissa och glo på. Eller gör någonting annat med, för den delen. Och Jag är väldigt ensam här, men det är skönt att slippa en del saker som finns på jorden. Om vi då börjar med klimatet, vi skulle ju prata om klimatet här nu då. Vi kan väl börja med Arktis då på södra sidan om Tellus här. Ja, varför det är södra sidan vet jag inte eftersom den här bollen snurrar fort som fan. Men där har vi i alla fall is och snö och jävligt kallt. Och pingvinerna, de är så jävla kalla så de står där i sina svarta sopsäckar. Ser ut som de kommer från Somalia med små vita flärpar längst ut, ja, ser ut som ungefär pappbiten de snurrar runt kebabben. Och på norra sidan då, Antarktis, där har vi ju då eh, smältis, säger de ju, experterna. Och det har vi såklart inte alls, för det är bara varmt på natten, och på dagen är det svinkallt och då snör och blir ännu mer is för varje år som går, enligt experterna jag har talat med, månen. Och då säger de att det är brist på isbjörnar, men det är det självklart inte, utan det är bara för att det snör hela dagarna och då syns inte isbjörnarna, för de blir vita. Men om vi går till klimatet där det bor folk då. Är det någon klimatkris, är det några problem? Ja, jag skulle vilja lägga fram det så här då som expert, som jag är till oss här, Gretasson, från månaden som sagt, ifall någon kom in sent i sändningen här, klimatkrisdebatten, som jag har med mig själv och er. Vi har ju då till exempel vår, det är en del av fyra årstider. I Miami, Florida, där jag var mycket förut, där hade vi också fyra årstider, men där hade vi bara försommar, sommar, sensommar och nästa sommar. Det är lite skillnad i Sverige. I Sverige har vi ju vår då, och på våren, ja, då kommer det ju hemska saker till Sverige. Då kommer det ju färgglada sopsäckar flygande från Somalia, sätter sig helt sonika och tigerbidrag. bidrag och tar helt enkelt maten från varenda kebabkiosk. Det ligger lite köttrester och lite pommesbitar och lite brödbitar, det tar de från våra inhemska svenska Jag menar fåglar, duvorna och gråsparmarna. Och ja, när de har käkat sig proppfulla och värmt upp sig under sommaren, så är det ju som vanligt med folk som går omkring med sopsäckar, speciellt från Somalia och andra ställen där det är varmt och öken och skit och problem. Ja, då helt enkelt drar de på semester till hösten igen, därför att då har de checkat upp all kebab här och all falafel skit de man hittat på marken och pyser helt enkelt på semester och klagar på systemet tills de ska komma tillbaks. Ja, sen har vi då vinter och då snöar det i delar av landet där det alltid har snöat och här nere har det ju bara helt enkelt töt. Nu säger att inte vi ska flyga flygplan, för det förstör klimatet. Istället ska vi åka tåg, vilket ju självklart bara är båg. Och då blir man ju ännu mera låg. Jag tycker att mitt program här makes more sense än någon annan klimatpanel. De har suttit där nu, pillat sig i näsan när toaletten somna i Glasgow han hade tydligen 85 bilar med avgaser som pruttade omkring i Rom där, såg till att det kunde se med ruttnar lite fortare. Det är jättebra för miljön och klimatet alltihopa, men jag kan säga helt säkert, som till mot just den tredje till och med, som jag är i släktledet här, sadlat de som sagt har blivit klimatolog, och här på jorden, eller där på jorden och här på månen, ser jag härifrån, menar jag, att det är inga som helst problem. Det ser likadant ut som det gjorde för 400 år sedan och 4000 år sedan och 4 miljoner år sedan. Enda skillnaden är att man ser lite, ja, där och där och där. Man ser lite problem, ja. Man ser lite folk som springer omkring i sopsäckar och lite annat. Det såg man inte förut. Förut hade folk skinn på sig och mocka och grejer. De hade fångat ett djur och käkat upp det och klätt ut sig i en liten skrud. Men nu envisas de med att gå omkring och se ut som skit. Jag förstår ingenting vad det ska gå ut på. Det gynnar väl inte klimatet i alla fall. Så första sändningen här nu så kan ni skita i Rapport och TV4 och vädret och SMHI. För det, är det enda klimatolog som finns som har koll på läget. Det är jag här. Timoteus från månen, som säger till er, ha en trevlig vecka, resten av veckan. Snart är det fredag, då vet ni vad som gäller, Systembolaget, ge fan i alkoholfritt, det är direkt eh, ofarligt. Och så kan vi inte ha det i vårt liv, det måste vara lite spänning och lite fara. Det har Christer sagt från Filippinerna, jag tror fullständigt på honom. Där kommer det snöa imorgon, bara så han vet om det, för att det är där klimatkrisen ligger och står, och ser ut vara, och mår bra. Hej och hå, allihopa. Jag kör vidare nästa gång från månen. Till just den tredje säger tjena, tjena.